Hej, alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar arbetsmarknads och integrationsminister Johan Persson och skolminister Lotta Edholm. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats regeringen.se. Hej och välkomna till en pressträff om att gå från skärm till perm för att senare i livet kunna gå till skärm och kvantdatorer och bygga Sverige starkt och skapa förutsättningar för ett eget liv med egen makt. Vi liberaler vill ju att människor kommer bort från skärmarnas apati och finner sig mera till böckernas magi. Vi har en, en tanke om att vi behöver minska skärmtiden för Sveriges skolelever, framförallt i unga år. Det skadar koncentrationen och inlärningen. Det <t> riskerar att minska fantasin och kreativiteten. Och det är därför som vi idag presenterar en satsning för att få fler bokslukare i våra skolor. Att få fler unga att gå från fyrkantiga skärmögon till böcker. Vi satsar med en upprantning 200 miljoner nästa år och sen upp till 1,8 miljarder under perioden 2024-2026. Detta paket som handlar om att gå från, perm, från skärm till pärm så vill vi att alla elever ska få tillgång till ett bemannat skolbibliotek. Alla elever ska få tillgång till ett bemannat skolbibliotek. Vi vill att fler elever ska få tillgång till böcker i dessa bibliotek. Gärna skönlitterära böcker. Och Vi ser ett behov av stöd för att få igång denna läslust som vi vill vara med och driva fram i vårt land. En förnyad läslust. En läslust som en gång har varit grunden för att göra Sverige till ett fantastiskt land. Där vi pratar om eh, insatser för barnboksinstitutet, läslistor och fortbildningen till minst. Det här är vad vi gör för att möta den läskris vi står för, eh, inför i Sverige. Vi vet att eh, vi behöver gå tillbaka till grunderna. Ja, ni har jag en bild här. Eh, där eh, vi behöver fokusera på de grundläggande färdigheterna läsa, räkna, skriva. Det är helt avgörande för läsningen att man gör det tidigt. Tittar man på de undersökningar som görs så vet man att om man kommer upp på en högre nivå i första klass så slutar man på en betydligt högre nivå. Det är så att säga en progressivare, starkare utveckling när man sedan lämnar nian. Och vi behöver göra det här nu, att komma igång med läsförmågan. Och på många håll så är tyvärr då, fysiska böcker, bemannad, bemannade bibliotek... Ja, det senare är nästan utrotningshotat. Och vi har sett hur skärmtiden har ersatt, tyvärr, lästid. Att elever och unga personer kan förstå vad de läser är grunden för att det kan utvecklas i alla andra skolämnen och sen kunna förbereda sig då för vidare studier och yrkesliv men också ett rikt liv i övrigt. Man mår bra av att läsa böcker. Det är inte det enda man ska göra, men det är väldigt, väldigt bra. Vi vet att god läsförmåga är avgörande för att kunna delta i det demokratiska samhället. Att kunna agera som medborgare. Det handlar om att kunna navigera i den värld vi befinner oss i. Att kunna helt enkelt kommunicera med andra och skaffa sig den kunskap och information som är grunden för ett liv i frihet. Vi vet också att det här med att läsförmågan sjunker inte bara allvarligt, utan vi vet också att det leder helt enkelt till att människor som läser mindre också riskerar att må sämre. Läsningens glädje, inte minst i form av skönlitteratur, går aldrig att, så att säga, överskatta. Vi har ju grund för det här, tyvärr. Det här är ju sorgligt att vi via PEARLS, den senaste undersökningen, så kan vi se att vi har en läskris. Och den är allmän, men den är i synnerhet för elever med, som är resurssvaga av olika skäl. Läsförmågan sjunker. Den, den här låga nivån har ökat med 60 procent sedan 2016. Om den här trenden skulle fortsätta så riskerar vi snart att ha en ganska stor andel unga människor som är i det närmaste funktionella analfabeter. Och Över tid så ser vi också hur barn läser allt mindre skönlitteratur på fritiden. Och Det spelar ingen roll om det är Narnia eller Angela som väcker ens intresse. Det viktiga viktigt att man knäcker läskoden och får tillgång till den, den värld som öppnar sig när man läser. Den fantasi som ska skapas och den kreativitet som blir utfallet. Detta är ju något som man bär med sig när det gäller att, så att säga, ta till sig andra kunskaper och lägga grunden för att kunna leva ett liv, faktiskt ytterst i frihet, men med mycket egen makt och kraft att forma det. Lotta. Tack så hemskt mycket. Ja, vi har ju. Man kan ju säga så här att den här regeringen med Liberalerna har ju gått i spetsen för en tvärvändning när det gäller synen på böcker synen på skärmar, framför allt för små barn. Och vi påbörjade det arbetet redan i den, i den förra budgeten. Den som gäller för innevarande år. Och vi går nu vidare. Men jag vill ändå påminna om att vi gör nu en jättesatsning på mer av läroböcker. De kommande åren så kommer vi att satsa ungefär en halv miljard kronor varje år för att barn i våra skolor ska ha rätt till riktiga läroböcker. Vi vet att läsning främjas bäst av böcker och att vi faktiskt har ett stort problem i svensk skola idag med för mycket skärmar och för lite riktiga böcker. Vi lägger om den här helt okritiska digitaliseringen som har ägt rum under ett antal år i svensk skola. Och fram till 2026 så kommer de här pengarna att räcka till mer än 3 miljoner läroböcker i våra skolor. Så det är en stor och viktig satsning. Vi har just också precis lagt en lagrådsremiss som handlar om hur man ska stärka elevers rätt till eh, riktiga läromedel. I så är det, faktiskt så att det finns ingen garanti i svensk skola för att man ska få eh, läroböcker överhuvudtaget. Det arbetet pågår nu med lagrådsremissen. Och parallellt med det så har vi också satsat på fler speciallärare fler mindre undervisningsgrupper för de elever som behöver det här extra stödet för att knäcka läskoden. Det är ju otroligt viktigt att göra det tidigt. Och som den här Pirls-utvärderingen visar så är det ungefär var femte fjärdeklassare i Sverige som faktiskt inte kan läsa ordentligt. Det är en katastrof för det svenska skolsystemet och framför allt för de eleverna. Och nu föreslår vi ytterligare satsningar för att stärka läsningen, stärka basfärdigheterna, läsa, skriva, räkna i svensk skola. Vi går nu vidare med förslaget om att att ha bemannade skolbibliotek i våra skolor. Redan idag så finns det en lagstiftning om skolbibliotek men det kan i praktiken vara en dammig bokhylla i en korridor. Och så kan vi inte ha det. Vi måste se till att vi får professionella skolbibliotekarier i våra, i våra bibliotek. Vi, vill, vi vet, och jag har ju sett det själv som skolborgarråd att ett väl fungerande skolbibliotek, med skolbibliotek kan ha en enorm effekt för läsandet på skolan. Att stimulera eh, läsning av skönlitteratur så att man får en läsande skola och gör fler barn till bokslukare. Eh, regeringen kommer att satsa eh, eh, för 2025... alltså Det är inte nästa år, utan året därpå. Den här satsningen påbörjas 2025 för att kommunerna och övriga huvudmän ska få en möjlighet nu att, att ställa om, tänka igenom hur detta ska gå till anställa skolbibliotekarier. Så för 2025 så är det 216 miljoner och sen för 2026 så är det 433 miljoner per år. Och skälet till att vi aviserar detta redan nu det är ju just att nu kommuner och andra huvudmän ska få en möjlighet att förbereda sig inför det som, som komma skall eh, fullt ut då, eh, 2026. Men vi satsar ju också naturligtvis på böcker. Vi kan ju inte ha tomma skolbibliotek. Eh, och Det är viktigt. Vi började med den här satsningen med riktiga läromedel och fortsätter nu med en satsning på eh, eh, riktiga böcker. Skönlitteratur, facklitteratur, eh, för att fylla de här eh, böckerna. Och det här är en satsning på våra förskolor och skolor för att de ska kunna köpa in mer av böcker. Det är ju viktigt att barn både får tillgång till bra matteböcker men också faktiskt till Pippi Långstrump. Det är ju så att Läsning av skönlitterära texter är en viktig del i undervisningen i Sverige. men Därför så kommer vi nu också hjälpa till genom att ta fram läslistor som man kan använda sig av som lärare när man ska välja vilken litteratur man tycker att barnen ska läsa. Så att det här är en satsning på 180 miljoner för 2024. Och det ska gå till böcker, naturligtvis men också framtagandet av läslistor och också en viss kompetensutveckling. Och så småningom så kommer det här att bli en, ungefär en halv miljard per år. Vi satsar också nu på att höja anslaget till det svenska barnboksinstitutet. De arbetar ju med forskning eh, kring eh, hur, ja, hur, barn, hur barn läser, vad de läser och så vidare. Och det är en väldigt viktig källa till kunskap kring barn och läsning i Sverige. Jag tror att man måste se i skenet av att vi har en läskris, att vi måste gå på olika vägar kring detta. Det handlar både om läroböcker som jag sa. Det handlar om skönlitteratur, det handlar om facklitteratur det handlar om läslistor. Men det handlar också om att skaffa oss mer kunskap kring barn och läsning. Och därför förstärks det för nästa år med 6 miljoner. Och idag så har Barnboksinstitutet ungefär 7 miljoner i anslag. Så Det är en kraftig eh, förstärkning nu kommande år. Och de kommande åren efter nästa år kommer den ligga på 4 miljoner per år. Och det är för att vi behöver faktiskt mer kunskaper kring barn och läsning. Bra. Här har ni listan på det vi nu presenterar. Det vi presenterar är barnens framtid. Det handlar om Sveriges framtid Det handlar om att vi ser till att det finns resurser till att göra det som vi vet lyfter oss som människor. Det som börjar när vi går in i första klass, när vi går in i den där salen med en förhoppningsvis mycket, mycket driven lärare som vill hjälpa oss att ge oss verktyg att växa som människor. Att se till att vi lär oss läsa. Detta måste få ett förstärkt stöd, ett politiskt starkt fokus. För vi har helt enkelt en läskris. och Det kan vi inte stå och titta på, för det kommer leda i förlängningen till ett utanförskap och problem och onödiga utmaningar för människor senare i livet när de ska ta sig an vuxenvärlden. Då vill inte vi att man i praktiken ska vara en funktionell analfabet. Det här är en investering som är svår att beskriva i ord om man inte har läst många böcker. Tack så mycket. Tack så mycket. Då öppnar vi upp för frågor i helgrupp. Anna-Lena på TT. Jag undrar, detta med krav på ett bemannat skolbibliotek. Hur tuff ska den skrivningen vara? Ska precis alla skolor omfattas? Eh, alla huvudmän? Alla, alla, skolformer. alla skolformer, alla huvudmän naturligtvis. Men Däremot så är den här förordningstexten, hur det ska skrivas, inte färdigt För att Jag inser också att det finns till exempel skolor som är väldigt, väldigt små där det kan vara svårt att åstadkomma detta. Vi har också en brist på bibliotekarier nu. Så att vi får se lite exakt hur det kommer att formuleras. Men så Vägen framåt är helt klar och tydlig när vi nu äntligen genomför det här utredningsförslaget? Jag passar på att ställa en annan fråga. Pöls visade ju tydligt att det är de svaga, lässvaga eleverna som har halkat efter. Det vill säga Gapet mellan de som presterar väl och de som presterar svagt har blivit större. På vilket sätt Ska ska, se ni att man ska försäkra sig om att man får med dem, just de svagaste? Det är ju skolans viktigaste uppdrag. Skolans viktigaste uppdrag sen 1842 har varit att lära små barn läsa och skriva. Eh, och vi måste göra eh, stora satsningar, till exempel genom fler eh, speciallärare. Men skönlitteratur är också en viktig del i det. Att väcka barns lust att läsa, hjälper dem ju också sen att läsa läroböckerna och att ta sig vidare. Men det här är, skulle jag säga, den största utmaningen, men också den viktigaste utmaningen i svensk skola. Men fler speciallärare till exempel, är ett svar på detta. Och när vi lägger ihop de satsningar som vi tidigare har presenterat på de skolor som anses vara mest utsatta, vi var ju i Sundbyberg häromdagen, jag och Lotta. Jag var veckan innan i Jönköping på en motsvarande skola. Så ser vi vilka, vilka resultat det kan ge. Och de lärarna, speciallärarna och rektorerna man träffar där, de brinner ju för det här. De, de, först, de vet ju, de om någon vet ju vad som man gör i ettan, tvåan och trean tills man mäter och ungen i tio år. Det är då man ser skillnaden. Att har man kommit så att säga, till en högre nivå de här första åren så brukar det mesta lösa sig. Skolan ska ju vara ett värn mot den apati som sprider sig runt om i samhället i övrigt. Vi kan ju inte förbjuda, och ska inte förbjuda, barn att ta del på något sätt av digitala skärmar. Det kan vara en del här och där i skolan också, inte minst när man blir äldre. Men det är ju, det är ju skolan som man kan ge alla en chans till läsning. Och jag brukar säga när folk tycker att det här är konstigt. Ja, men hämta någon järnforskare, hämta någon profesor, professor i, i inlärning som säger att det är kanonbra att sitta framför en skärm. Jag, jag har aldrig träffat någon. Hur ska man lyckas få skolbiblioteken bemannade med tanke på bristen på bibliotekarier och överhuvudtaget personal? I? Det, det är ju den stora utmaningen. och Det här är ju ett första, ett första steg. Men jag tror också att när man genomför en sån här faktiskt ganska omfattande reform, så kommer ju det leda till förhoppningsvis att fler unga människor vill bli bibliotekarier. Och det är ju också en ny arbetsmarknad som öppnar upp sig för bibliotekarier. Att jobba på skolor för att stärka barn och ungdomars läsning. Så att man ska ju inte se att 20, 2025 så kommer allting att vara på plats och perfekt. Så kommer det ju inte vara, utan det kommer ju vara en process naturligtvis. Men kommer det... Det fanns ju en gång ett betänkande. Jag tänker på Fridolin som föreslog en särskild utbildningssatsning av lärare för att kunna jobba som bibliotekarier. Det får vi ju naturligtvis återkomma till exakt hur det här ska formuleras. Men ambitionen är ju att det ska vara skolbibliotekarier. Sen finns det andra yrkesgrupper, skickliga lärare i svenska till exempel som skulle kunna arbeta med detta. Men det här, nu tar vi det här stora steget. Först bokhyllor, sen böcker, sen bibliotekarier. Det är svårt att börja andra änden. Tack. Ekot viftar också. Eh, ja, men alltså, när ska... Den här utredningen om biblioteken har ju pågått... Den när var den från 2019 och har ju pågått jättelänge. Så när kommer den då att bli verklighet så att säga med det som ni presenterar idag? Mm. Eh, Pengarna ut till huvudmännen kommer att börja från och med halvårsskiftet 2025. Det vill säga inför höstterminen 2025. Och det ger ju huvudmännen tid nu att förbereda sig. Sen Från och med 2026 så är det en helårsfinansiering. Och exakt vad, är, vad blir då skillnaden jämfört med idag när det gäller skolbibliotek? Vad är det som huvudmännen åläggs att göra? Att ha bemannade skolbibliotek. Och den förordningstexten, för det kräver ju också en ändring i skollagen. Det arbetet pågår nu. Men pengarna kommer att börja fördelas då för 20, 2025. Det har ju tidigare varit en diskussion om, om det ska räcka att det finns, att, att det nära skolan finns ett folkbibliotek. Eller om det faktiskt ska vara ett bemannat skolbibliotek på en skola. Vad, vad är det som kommer gälla där? Det får vi ju se över, men det kommer sannolikt att se lite olika ut. Till exempel så finns det väldigt små skolor som kanske inte riktigt klarar av att ha bemannat. Det kan vara skolor som ligger väldigt nära ett folkbibliotek. Men Allt det här får vi ju se över, och det gjorde ju också Gustav Fridolin. I sin, i sin utredning. Men det viktiga nu det är att vi tar det stora klivet och säger att skolbibliotek ska vara bemannade, och bemannade med skolbibliotekarier. Sen så är det självklart så, som med all annan verksamhet att det kan finnas undantag. men den stora... Så att säga, Motorvägen in i detta det är att vi nu ska ha bemannade skolbibliotek i Sverige. Men, men bara så att jag fattar, vad blir liksom definitionen av ett skolbibliotek om det också kan vara så att det är, det är att man har tillgång till ett bibliotek som ligger nära skolan? Men Vi får återkomma till själva definitionerna i i de här skollagen och förordningarna för att veta exakt hur det här kommer att formuleras. Men jag kan konstatera att, att i den här utredningen så fanns det ju tankegångar kring hur man skulle lösa detta. Det blir, hur ser ni, ni som, som Liberalerna som profileras mycket av läsning och skolan? Då är det knappt 200 miljoner nästa år för att främja läsning. Hur, hur tänker ni det i förhållande till andra satsningar som, som regeringen gör i den här budgeten? Ja, för, det först, för det första så är det ju, handlar det ju också om läroböcker. Det är ju omkring en halv miljard kronor varje År som det handlar om. Det vi gör nu det är ju att vi stöttar upp kommunerna och andra huvudmän att också investera i skönlitteratur, barnböcker facklitteratur och så vidare. Men det är klart att i grund och botten så är ju det här också ett ansvar för, för huvudmännen. Vi måste gemensamt ta ansvar för att små barn faktiskt lär sig läsa. Och det här är ytterligare ett tillskott i det arbetet. Tack. Så läroböckerna, den här satsningen satsningen på de utsatta skolorna, det är ju det som är flera parametrar. och Sen så är det de övriga resurserna som skolan har, såklart. Men det här pekar vi på att det är centralt. Så det är ju det är flera parametrar som man får lägga samman. Tack, då bryter vi för enskilda och Johan Persson kommer att vara kvar och ta ett par intervjuer. Jag